Christian. Hej, hej Gina, hej. Du, stämmer det? Ska du göra en talkshow? Ja, vi håller på att jobba med det nu. Har du några tips eller? Ja, det är klart jag har. Jag har gjort massa talkshow. Jag har tre konkreta tips. Mm. Nummer ett, du måste ha riktigt grymma gäster. Alltså de bästa svenska kryddade med massa internationella stjärnor. Skriv upp det här igen. Nummer två, ett kompetent husband. Oerhört viktigt att de lägger liksom ett groove som en brygga mellan de olika inslagen. Jätteviktigt. Grovbrygga. Skriv bara husband, Milanda. Vad var nummer tre? Ja, det där jag blir lite orolig. Nummer tre. Programledaren måste ha riktigt, riktigt tunt hår. Va? Ja. Alltså tänk Ingvar Oldsberg, Arne Hägerfors, Hagge Geigert, Hyland. Inget hår. Jag fattar inte. Håret är nyckeln. Men det är väl flera som har haft... Får jag känna på ditt hår? Ja, okej. Okay. Ja, det var det jag misstänkte. Oerhört tjockt. Det är som att någon har virkat en filt och liksom trätt ditt huvud igenom. Men mitt hår har väl inget med saken att göra? Skavlan är ju inte tunnhårig. Peruk. Det här är ju ett peruk. Jo, jag har två peruker. En mörk och en ännu mörkare.